gött det ser ut, vet du. En liten punch. Första kåta. Push och punch. Lite samtidigt så. Strax. Ja, kan vara rätt i längden. Men jag vet. Tryckte ut den lite. Vad gör du där nere? Vad gör du där nere? Varför hör du aldrig av dig? Jag ser ingenting. Förr letar efter en provisorisk bön här. Provisorisk peg. Munkfors. Styrmontage. Det är lite lite mussa, men den går bra ändå. Håller bort... Och en proffsig finish där. Där har du slaget för dagen. Oj, jag har lagkört. Är det så? Han ligger här. Bra! Riktigt bra! Yeah! Mårten är trött. Han har ett rätt hyfsat nyårsvarv. Säg hej till publiken. Lite lågmäld, Claes. Nu är det gamnacka ett tag. Satt. Satt, jo, satt. Vut, vut. Den är god den, Klabbe. Jävla god. Annars var han bra. Enda felen med den här svingen är att byxbenen är korta. Bam. Det är Polle. Lite punch rätt så hög. Mot pinnen. Jävlar mig. Åh, han kommer. Lite kort också. Jätte lite för det var så högt och sen ner. Hej. Ja, det här är underbart. Tack. Jag är inte orolig för att jag kan ta dem på dig. Hur tar han vägen då? Mitt i. Gött.
mitt i köttet.